Välkommen till min YouTube-kanal. Jag är ängel. Och inte vilken ängel som helst. Utan det finns faktiskt ganska många berättelser i Bibeln där jag är med. Men hallå! Hallå! Jag är ju också här! Ska du inte presentera mig? Just det. Ursäkta. Det här är åsnan. Som är gäst idag. För vi ska berätta en berättelse som har koppling till dig. Ja! Det handlar om min gammel farmor. Ja. Men det är inte hon som har huvudrollen. Vem är det då? Säg det jag. Välj mig. Nej, åsnan. Det kan ju inte vara du. För det som det handlar om, det hände för jättelänge sedan. Nej, åsnan. Inte så länge sedan. Det här är en berättelse som utspelar sig för 2000 år sedan. Det är en berättelse som börjar med Maria. En ung flicka som var förlovad med Josef. Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig. Vad konstigt du pratade. Ja, man gjorde det på den tiden. Jag var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska föda ett barn. Han ska heta Jesus och det är Guds barn. Han ska växa upp och kallas den högstes son. Men hur ska det ske? Jag har aldrig haft någon man. Var inte rädd, Maria. Gud är med dig hela tiden. För Gud är ingenting omöjligt. Ja, låt det ske som du har sagt. Jag vill ju göra det Gud vill. Wow! Hon fick i uppdrag att föda Guds son. Ja. Och det viktigaste var att hon själv sa ja. Hon ville det. Ja, men... Vänta lite nu. Du sa ju att hon var förlovad med den där Josef. Just det, mycket riktigt. Men det var hon. Hur ska det här gå till? Hur ska hon förklara det här för honom? Hon fick lite hjälp. Josef, jag vet att du är en god man. Var inte rädd för att gifta dig med Maria. Barnet i hennes mage kommer från Gud. Han ska heta Jesus och du ska ta hand om honom som ditt eget barn. Sen ska han växa upp och bli som en kung och rädda alla folk. Var inte rädd, Josef. Jesusbarnet som sitt eget barn. Men sen hände någonting. Vad hände? Jo, kejsar Augustus, han som styrde i landet, bestämde att alla skulle skattskrivas. Att alla människor skulle räknas. Och då var var och en tvungen att gå till den staden som hans eller hennes släkt kom ifrån. Och Josef och Maria skulle gå till Betlehem. Och Maria, hon var gravid. Och tiden var snart inne för henne att föda sitt barn. Det var då min gammel farmor
hjälpte Maria, eller hur? För när hon var trött och hade ont och inte kunde gå själv, så fick hon rida på åsnan, eller hur? Ja, åsnan, det är helt rätt. Så var det. Wow! Sicken hjälte! Men vilka är det där? Och jag måste kolla, vilka är det? Ah, de där. Ja, ah, de väntar vi med lite, åsnan. Först ska vi berätta hur det var när Josef och Maria kom till Betlehem och skulle sova på natten. Vad gör ni här? Jag går fel. Ursäkta att vi stör så här sent, men vi behöver någonstans att sova. Vi har vandrat länge och min Maria ska föda när som helst. Vi är desperata. Vi behöver någonstans att bo. Har ni ett rum här? Vad är ledsen? Tyvärr, det går inte just nu. Det har kommit så mycket folk till Betlehem nu så att det är fullt. Men om ni tittar lite längre ner på gatan så kanske de kan hjälpa er. Och vad vill ni nu då? Men god kväll, god kväll. Mitt namn är Josef och det här är Maria. Och vi är desperata. Mm. Vi behöver någonstans att sova. Ja, du ser ju. Jag ser att det är förfärligt. Har du rum? Nej, vi har ju inte det. Ni måste vara ute i bättre tid och det går inte just nu. Men vad ska vi göra då? Ja, kanske där är ett ställe lite längre ner på gatan. Och, här är det, Maria. Ja, vår sista chans. Åh, låt det finnas plats. Ja, kom oss snabbt. Jag vet. Jag provar igen. Ja, gör det. Ja, det är för mycket folk. Jag hittar finns det. Goddag. Jag har fel på fel. Mitt namn är Josef och sett att vi stör. Det här är min Maria. Tjena Maria. Vi behöver någonstans att sova i natt. Vi behöver ett rum. Har du ett rum till oss? Alltså vänner, det är väldigt mycket folk i görningen. Jag gav bort mitt sista rum för en kvart sedan. Men vi tar vad som helst, vi är desperata. Du ser, det är dags när som helst. Åh, Milda, Matilda. Jag fattar läget, alltså. Ja, alltså. Jag har ett stall. Där borta. Det blir jättebra. Vi tar vad som helst. Det är i alla fall lite vindskydd. Ja, det blir jättebra. Åh, vilken tur att jag fick någonstans att sova. Och det är faktiskt inte så farligt med ett stall. Jag bor i ett stall och det är jättetrevligt. Och i samma trakt så var några herdar ute och vaktade sina får. Vilken fin ängel, men det är ju inte du, det är inte du som är där vid herdarna. Nej, men det finns ju fler änglar än jag. Var inte rädda, jag kommer med ett glädjebesked att i natt har Guds egen son fötts. Och ni är de första som får reda på det. Ni kommer hitta honom i ett stall där stjärnan lyser över och han ligger i en krubba. Och herdarna de skyndade iväg och de kom fram till stallet med Jesusbarnet i krubban och Josef och Maria. Och de tyckte att det var fantastiskt. Nu har vi kommit fram till det där du undrade över. Det var de tre vise männen. Det var vetenskapsmän som
tittade i sina tabeller och böcker och på kartor för att se vad den där stjärnan som hade tänts på himlen betydde. Här är ett slott. Det måste vara här konungabarnet är fött. Ja. Kungar föds i slott. Kom, vi går in. Vi har sett i våra tecken att en kung har fötts i natt. Och vi har kommit hit för att hylla honom. Vad menar ni? Vi har gåvor med oss till den nya kungen. Vi har sett hans stjärna tändas på himlen och nu är vi här för att hylla honom. Nej. En nyfödd kung. Här finns ingen nyfödd kung. Här finns bara jag. En ny kung? Aldrig i livet. Om det har fötts någon mäktigare så måste jag ta hand om det. Han ser inte alls ut som en nyfödd kung. Vi får ta våra presenter och gå då. Förresten. När ni har hittat det där barnet, kom tillbaka och tala om det för mig. Så att jag också... Men usch, vilken pruttkung! Honom skulle inte jag vilja ha som konung. Nej. Nej. Och de tre vise männen, de kände likadant. Hörde ni vad Herodes sa? Han är jättekonstig, han verkar jättelurig. Han går vi inte tillbaka till. Nej, vi får nog ta en annan väg hem sen. Vi kan väl följa stjärnan? Ja, den leder oss alltid hem. Till stallet till slut. Välkomna. Vi har väntat på er. Vi har kommit till den nyfödda med gåvor. Guld. Myrra. Och rökelse. Om den första julen när Jesusbarnet föddes. Wow! Jag önskar att jag hade varit där istället för min gammel. Ja. Det kan man göra. För det var fint. Men det är ju därför vi firar jul än idag, Åsnan. Vi ger varandra presenter och sjunger alla de där julsångerna. För att Jesusbarnet föddes. Wow. Men hur gick det för den där pruttkungen Herodes? Jo, du förstår. Det skulle ju vara jag som fick en pärla. Det är jag som är kung. Nej, kung Herodes, han är inte viktig. Jesusbarnet, det är han som är viktig. Och att alla som vill får komma till honom. Alla som letar efter honom ska hitta honom. Herdar, vetenskapsmän, du och jag. Så alla. Så detta var berättelsen om den första julen? Ja. God jul, ängel. God jul, Åsnan. Från oss alla en riktigt god